Och nu har Stefan Löfven stått ganska många gånger och kan inte ge besked. Han säger att vi behöver utreda energibehoven. Vi vet inte vad prognosen ser ut längre fram. Jag har skrivit ut den här långsiktsprognosen som Energimyndigheten tar fram. Du skulle väl kunna läsa den till imorgon? Kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Behåll den där, du. Du måste kunna läsa den. Jag har läst den där flera gånger kanske än vad du har gjort. Det är bara att den inte finns. Den där är en myndighet. Jag pratar om en politisk överenskommelse. Mogna nog att sätta ner vid ett förhandlingsbord och diskutera hur vi ska nå en bred överenskommelse och ta hänsyn till att vi har lite olika ingångsvärden? Och det tänker jag leva upp till.